lida sur på spina. Vi har lyckats få nytta nästan en hel vecka, så vi kan med gott samvete lägga oss ner och täcka. Men klockan är 10, dags för en taxi till festen. Lite för mycket i dricks får schappis att taskigt med växeln. Vi är punktliga, vi ska ha klappar och lyckdunkar. Vi anländer med mer hata, ha klappar och bryggdunkar. Vad fan är det med dig? Dricker du Rotterdam? Det här kan vi fixa, men då måste groggen fram. Håll min hand, nu bär det av jävligt snart. Särskilt för mig som inte har ätit mat. Jävligt smart! Tack! Men ärligt talat, man blir fullare då. Då maler man på som väderkvarna. Ingen dum idé. Om alla gjorde så, så kunde flera se till att festen kulminera. Jag vill inte spy av någon gammal must, så ge mig ett glas vodka och flytande antabus. För jag fryser fan av törst. Häng med på den här flygturen, så får vi se vem som landar först. Grabben, har de lämnat dig ensam? Tjejen, vill du känna dig älskad? Farmen, inga vänner som hälsar. Kompis, jag vet hur vi löser det här. Gumman, har du tårar på hakan? Killen, vill du få någon tillbaka? Vännen, är det någon du saknar? Upp som en sol, ner som en pannkaka. Musikvolymen är som gemene man samtalar. Ni vill plockas vid dansgolv, för ni leder det antar jag. Klockan är 11:30 och det leder till dansbanan. Alltså ner på stan till en inneklubb, för att sen supa järnet och dansa jitterbugg. Jag borde fixa klubben, jag skulle känna mig dum om jag bröt upp nu på kvällen är ung. Det står en hottentott med foxy kropp i kort, kort, kort. Bara ett par flockar bort. Ska jag flyga fram som ett kroppsligt skott och be om en body shot och var stötande till dess att jag fått en propp. Men i så fall botten upp, så i toppen nått kort och gott. Jag känner mig matt, jag tar några drinkar till och blinkar till. Sen är det svart. Grabben, har de lämnat dig ensam? Tjejen, vill du känna dig älskad? Farmen, inga vänner som hälsar. Kompis, jag vet hur vi löser det här. Gumman, har du tårar på hakan? Killen, vill du få någon tillbaka? Vännen, är det någon du saknar? Gå fort, jag vet hur vi löser det här. Minns du inte ditt raggningsknep? Du gled fram med cigg och tändare, men allt gick fel. För du missade när du tände på den, så istället blev hennes hår eld och lågor. Hon gav ifrån sig ett förtvivlat skrik och du fick panik. Försökte släcka men en lite sprit. Folk fick motorstopp och stod och glodde som idioter chockade, när hon grant nog föll ihop och slocknade. Sen slogs du i ring mot hennes äldre brorsa, som alla hade bälte i boxning. Du blev räddad av ordningsvakten, som du sen spydde på. Var det kritiken mot ordningsmakten? Var glad att du inte ligger på bårhuset. De bankade sönder dig, jag köpte dig fri för 2000. Vilket också är den summa du bränt. Jag blåste i runda svängar ungefär 107 spänn. Förutom det, du ska få punga igen. Svaret är jag om du undrade vem som gungade hem. Så när du kräks igen och halvdör för att sen rådna ihjäl, fråga dig själv varför och var det värt det? Grabben, har de lämnat dig igen?